27 juli 1997 åkte en grupp krigsveteraner, anhöriga och andra intresserade till de gamla frontlinjerna vid Österbäck, Somma och Tenhara. Resan till de forna frontlinjerna stannade gruppen vid minnesstenen vid Tenhara. Den gick via Jostila och Viborg till Österbäck på Karelska näset. Vid Österbäcks strand berättade Karl Nymark och Lennart Döpel om sina minnen från striderna vid Karelska näset under framryckningen samt uppbrottet 1944. Sommaren 1941 som vi då kom med våra tunga pjäser här. Själva pjäsen vägde 12 000 kilo, 13 000 och den här dragaren var det här 7 000 kilo. Så ett ekipage på stort sett 20 ton som vi skulle med över här. Och då var den här gamla Systerbäckbron. Ja, vi ska väl understryka att den här bäcken här, Systerbäck, det var ju då gränsälven före kriget. Så där var Ryssland, där på sidan och här var Finland. Och då vi ska överskrida här så det var bron, gamla betongbron, var sprängd. Och pionjärerna hade då ett par dagar före gjort upp en tillfällig provisorisk bro. Men den var ju rätt stabil. Och när vi då var här i slänten kom med våra pjäser här ner. Och det här, det blev ju lite blockad för att det var det här tunga pjäsen som vi skulle fosla över. Och då kommer, då vi ligger här och väntar på turen att slippa över, så kommer då ryska jaktplan och börjar beskjuta oss med maskingevären. Så här blev det rätt så otrevlig situation. Det var bara för oss att krypa under våra stora tjocka bepansrade pjäser. Och där så klarar vi oss. Faktiskt alla, ingen blev såra ens här fast vi hade maskingevärsselden över oss. Men då vi kommer upp här då skulle köra upp våra pjäser igen på den här. Härifrån börjar sen en stenbelagd väg ner mot Leningrad, dåtida Leningrad. Som förstås var då byggd i försvarssyfte. Och här ligger då, ja vi räknar kanske ett par hundra ryska soldater som hade stupat här strax i höger om vägen. Och det hade skett, eller var det där striden rätt nära förr, så att det var många som då visade livstecken till och med av de där soldaterna som då hade stupat där. Det var lite hemskt syn vi fick. Med vår överfärd av gränsen. Och då fortsatte vi ett par kilometer på ryska sidan. Där gick vi i ställning. Och då fick vi det här en dag. Och så fick vi till batteriet vårt ett telefonogram som lydde ungefär så här att 200 ryssar från Viborgska Motti rör sig här i terrängen. Att vi måste ut och försöka
få det här kontakt med dem. Och det bär en sårad överste på båt. Och den där översten så måste vi försöka få det liksom till fånga levande. Vi det här grupperar upp oss och for här kanske en och en halv, två kilometer ner för älven. Och vi fick också faktiskt kontakt med ryssarna då på eftermiddagen. Det blev rätt hårda bataljer där ute i terrängen. Det resultatet av den här bataljen blev att på kvällen så var det var, om jag minns rätt, 28 ryssar som var stupade där på ganska smalt område. Av våra så blev det några sårade. Envik. Ja, Lars Envik, han blev rätt illa sårad. Han fick, det var en ryss och han låg i varsin grop där i terrängen och höll på att kasta handgranater till varandra. Precis så briserade då en handgranat Envik, så han blev rätt sårad i bröstet. Men det var han bara 3 månader så var han tillbaka igen. Var han tillbaka sen och var... Ja, han var rätt bra återställd. Ja, vi ska föra nu. Ja, så där var det. Det här var då... måste ha varit i slutet på augusti, den här bataljen. Då var det en annan händelse som var kanske då mera det här intressant från vår sida sett. Det kom också då en dag i norr där ute i vårt batteri som vi låg då här ganska nära. Att vi ska liksom göra oss klara för ett specialuppdrag. Det gällde Mainela-skotten. Vi körde tillbaka och ställde vår andra batteriets pjäs. Här någonstans i terrängen var det svårt att avgöra idag. Men det var liksom under kraftledning, dåvarande kraftledningen mellan Leningrad och Viborg. Som vi då hade som skjutsektor. Och då skulle vi vidare gälla. Göra det där verkliga Mainela-skotten som ryssarna beskyllde finska armén för att ha gjort redan på 39, alltså som orsak till att inleda vinterkriget. Så när vi då liksom var på ett sånt avstånd från Mainela by så vi kunde göra det här, så då det här, vi sköt 5 skott därifrån den här ställningen vi var i. Och det var ett sånt där propagandajippo det här, för det var general Pajari, ja, divisionskommendören och mycket, mycket höga officerare från divisionsstaben. Den här filmen gick sen som förfilm på biograferna på hemmafront. Det var förstås ett propagandajipp på det här för att visa både hemmafronten och omvärlden för ryssarnas lögn i fråga om dessa Mainela-skott som vi då beskylldes för. Som orsak till vinterkriget. Men satt i tältet och räknade ut det här målet då. Men jag har den bilden att vi inte skulle ha kommit tillbaka utan vi kom nog därifrån och sköt i de där Mainela-skotten. Att inte hade vi gått över här då ännu. Kanske det här är fast. Utan vi passade på så fort det liksom var så klart att man kunde dra pjäsen ända därifrån. Så minns jag det. Och jag sökte då när vi skulle göra vår historik, för jag sparade de där räknepapperna från det där, för att det var ju då sån ett jippo det där. Och jag sökte dem sen för att få det med den där vår bok, men sjutton jag hittade inte. Det här var dåvarande löjtnant Lennart Döpel. Han var batteriofficer vid det här tillfället. Ja, jo, men det var, jag var bara tillfälligt för att det var nog Jalle Lindemann som var batteriofficer. Men han var på ledighet då just när de Mainela-skotten sköts. Och så åkte jag, för att jag var nog eldledare fortfarande ända tills vi kom till Öljemärkiet. Så var jag liksom eldledare, men då var det tillfälligt jag. Men tyvärr har jag slarvat bort det där pappret. Hit så här. Och blev där är 1-4 där så där. Och 3-4 är där. Och det blev då när första linjen, det här är den här kraftlinjen, stora kraftlinjen. Och det var gräns mellan divisionerna. Att här var andra divisionen
och här var tionde divisionen. Och första linjen gick där, där är en eldningsplats. Här är vår, det här var vår eldningsplats. Och jag var här. Och sen hade vi reserveldningsplats här. Den här reserven var där. Och så fanns här ännu en eldningsplats närmare den här vägen. Artillerieldningsplats, den där där. Och sen var det följande var sen igen på andra sidan just om den här vägen här. Så det var liksom första linjen det här. Det här var en sån här som var med taggtråd och sen på andra sidan och på den här också på baksidan var sådana minor, ja. Som de nu så mycket talar om att man ska ha eller inte ha. Ja, precis. Nå, din pappa kom hit då på kvällen den nionde. Hit till Tulilieki. Eller till den här lieken. Medan här var en fändig från det här tredje batteriet. Och jag igen hörde till det här och döpel till det här batteriet som är här. Dit vi nu tänker fara. Men jag hade blivit kommenderad 3 dagar tidigare. Hit till. Ja, just så här. Ja, då förstår jag sammanhanget. Ja. Då förstår jag sammanhanget. Då ni var på olika batterier. Vi var från olika batterier då, ja. Ja. Så att vi här var från första batteriet. Vi här var från tredje batteriet. Och jag var från andra batteriet. Mm, precis. Och det där, när vi lämnade den här platsen. Ja, med din pappa och lappar. Då var de här ärövningen redan här. Ja. Jag var nog långt framme då. Jo, och då gick vi. Då tänkte vi gå den här vägen. För den hade jag sprungit på natten. Hit ända. För att vi skickade, när telefonledningarna var av så skickade jag en sån här patrull. För att reparera de här. Och sen blev den så länge borta. Jag tänkte, nu har det hänt något jävligt, så att jag tog en telefon på ryggen och sprang här längs med den här vägen där telefonledningen gick ungefär här. Och så mötte jag dem, de hade stannat i ett batteri här och druckit kaffe och något sånt här, så det hade, därför var det så långt. Ja. Så tänkte jag då att från den här platsen, så 7-tiden, 8-tiden på morgonen, så skulle vi gå här igenom och sen till och den här vägen hem. Men då var här fullt med ryssar och tanks och sånt här på den här vägen. Så att vi gick här igenom det här. Ja, ni får yttra vägen. Ja, vi gick igenom det här och över den här bäcken som kommer härifrån Vittrijärven. Och därifrån, så vad hörde vi att det var någonstans en artilleri som sköt. Och ryssarna kom här längs med den här kraftledningen och vi kom till det här batteriet. När vi kom till det här batteriet så där var en där var ju då en hel del officer och han sa åt dem att nu måste vi sätta ut folk här och stoppa ryssarna. För de kommer ju alldeles här 300 meter, 200 meter ifrån oss. Från batteriet. Inte hinner vi med något sånt. Kan ni inte gå dit? Så sa att jo, nu kommer vi med. Vi var 6-7 gubbar. Och nu kommer vi med, men inte räcker det med oss inte. Ja, när vi hinner inte så. Så att, då ska ni skjuta direkt. Skjut direkt här längs med. Härifrån, rakt in mot den här. Det har vi aldrig gjort. Inte kan vi börja skjuta längs med marken inte. Så sen har vi skickat efter hästarna. Det var hästdragen. Och det har vi gjort. Och sen kom hästarna. Och tog första pjäsen och den for iväg. Andra pjäsen så fjäskade med så att de höll sig in på landsvägen utan körde fast i en stubbe. Och då var ryssarna där. Och sköt alla de hästarna och följande hästar sköt de också. Och därpå följande kom inte alls. Så att en pjäs fick de bort härifrån. Kriget började då i Jakobstad där Järäpest och 4 grova sektionen 4 formerades
Och därifrån, om jag inte missminner, så den 18 juli så får vi iväg därifrån med tåg mot öster. Och vid Hankasalmi station så skedde det då en olycka där flera miste livet. Och det var ett transporttåg som åkte in i vårt tåg just vid stationen. Någon småningom sen så röddes det upp det där och vi kom vidare och kom till Putikko station söder om Punkaharju. Och därifrån marscherade vi då till Simpele och därifrån vidare till Änkilänsalo där vi gick i ställning. Och därifrån började anfallet småningom och anfallet gick då ner mot Ladoga och där det vid Kilpolansari var det en stor rysk motti som vi låg och bevaka och besköt. Och sen därifrån i riktning neråt mot Systerbäck över de här Eurepä, vad hette de alla de där ställena sen. Och ner till i riktning mot Mainila. Och när vi till finska truppen hade avancerat så långt att vi med våra 8-tums haubitsar räcktes till Mainila by så gick en pjäs i ställning och under stort uppbåd av kameror och generaler så besköt vi de berömda Mainila-skotten, men alltså långt efter det ryssen hade sagt att vi hade skjutit dem. Och därifrån gick det vidare och hit till Öljymäki kom vi och gick i ställning och första och tredje batteriet mera på vänstra sidan vid fronten och andra batterier mera närmare Finska viken. Och så åkte, rullade vidare hela utvecklingen så att andra batterier flyttades ganska snart härifrån Öljymäki ner till Systerbäckstrand. Där vi gjorde hela ställningskriget ända fram till den 9 juni när det stora anfallet vid Valkasaari satt igång. Och den 10 juni, mitt på dagen ungefär, så lösgjorde sig då batteriet och drog sig tillbaka. Tyvärr utan något material, utan pjäser för att traktorerna var i jordbruksarbete. Och dessutom var vi kringrända så att vi skulle inte ha kommit därifrån om vi också skulle ha haft traktorerna. Och så fortsatte till fots via Perkiärvi när vi fick såna här små pansarnevar som ingen av oss hade sett förut och som var alldeles obekant vapen. Och där skulle vi då vara pansarvärnstrupper och det var inte lång stund, det vill säga det var någon dag bara förrän ryssarna var framme vid Perkiärvi station och så drog vi oss då bort därifrån och spasera genom Viborg och i riktning mot Vilmanstrand till Rautakorpi tror jag det hette strax på andra sidan Saimakanal. Och där vilar vi kanske en halv dag eller någonting sånt och sen bara det väg vidare till Lomäki där vi fick nya pjäser. Från Systerbäck fortsatte färden till Somma och Olyckskorson samt Miljonbunkern och från Somma gick färden vidare till Tenhara.
där var bra att skjuta, det var inte just, det var en låg skog. Ja, här växte den sen. Jo, jo. Ja, vad den var. Det är gamla löpgallar hur det är. Det var infanterister som låg i. Ja. Ja. Nej, men vi måste ha det. Och det är ju ganska bra att bibehålla den här löpgraven här ännu. Vi hade, finländare hade här, det kan man säga, övertaget när vi låg högre upp här på det här stället. Men för att det gick en par längre fram så då låg vi åt finländare läge nu och ryttan var högre upp. Så det här åsar vi kom efter, så svänger det dit mot höger, det höjde det åter. Ni har haft taggtråger i framme? Nu gick ett taggtrån framför det. Det här tog vi till bockarna som vi hade fram, men inte här stängs vi någon här. Jo, här är taggtråksidigt. Det var tog vi till bockarna som vi hade framför det. Det är taggtrån. Fast när vi är taggtrån. Ja, här får det in i. Vi hade raknat dem till bockarna. Men det var råkigt att det var stängt. Kört ni över det här förr? Vad sa du? Om ni kört över det här broet jag förr? Ja, ja, det var bra väg det här förr. Kursu kom in. I Kalliala. Det här fällas ut i Korsula, så kört det pjäset landet till det som vi kom för. Vad är det du har hittat lite nu? Vi måste fråga några sluvar i folk. De ser här ut som att kunna höra din artilleri i det nu. Du får nog fråga Holmqvist vad du hittar. Vad är det för en grej? Det är något som har kört med pjäsen. Det här ser det stort som att det är som en... som man kört en projektil på något sätt eller något sånt på fan. I alla fall från en pjäse det här nu. Här gör tydligt det här. Erinas kinn, erina mynningssyn. Nej. Det är nog någonting där man laddar sig då. Ja. Skuffa in det där. Ja. Projektilerna i. Jaha. Det var något sånt. Ser du, det var ju. Det var ju ungefär det här diametern på det pjäsen. Ja. Ungsvägen. Gamla vägen mellan Viborg och Sankt Petersburg. Här är det första batteri. Och det här vägen som går här, det går lite i tondare nu. Men under kriget så finns alltid det här något träd. Det var bara de vägen, bara fina åkrar som var här då. Ja. Här är batteriet hit till. Ja, batteriet var hit till höger. Men det var som sportplan så där nu framför skogen här. Och där hade vi till och med det var nog divisionsmästerskapet i friidrott här en åter, kommer jag ihåg. Vad heter den? Pann och det miljonfort som en sån där sprängde ge. Och det här är, jag tror det är Wikström och Vemmatan, Wikström Frans och
Mm. Och det här är från Somma som det här gick till miljon fort ifrån elledningskorso. Mm. Ja, det här just. Ja. Troligtvis så har Erik Sandström bott här i den här gropen under fortsättningskriget. Ja, Helge var Jakobsson. Nej, Kronons Helge var utredde hatt ännu där. Det är Slaktan, Finnholm, ja. Var och Nykvist och Krokfors och, ja, och Kronholm, sa du, och Friberg. Och, Friberg, ja. Ja, men finns jag vem man det? Det var ute i tredje dagar. Det var Sundqvist och jag och Nyberg och Bode. Och Bode och vi var som det. Som var där med det. Ja, det ja. Jag var längre dit mot det. Ja. Mot det, den där kockarna. Det. Ja, jo, jo, ni var det. Ja. Vad hette jag? Ja. Men då satt hon dit. Nej, jo. Jag såg land i den serien. Där ser jag i. Ja. Har du skor det? Hon ska till under kvinnor och skulle sitta på den stegen till mig. Jag kan inte lyfta. Ja, ja, ja. Det är ju så långt ännu kvar som ännu. Det här är som de använder nu för tiden. Så vi var här på 95 så då får de med pansarvagnar här. Och så sköt de på de målet som de hade. Så vi fick vänta i halvtid för att vi har en pappa genom det. På väg till Öja Larsmo Korsu. I Somma. Ja, det var min Krumboa var det det? Jo. Och nu ser jag så här, Krumboa nu såg till tanken på taket. Ja. Och de såg folk som de trodde det skulle vara bara egen tjack som sprang och kringar. Ja, ja. Ja. Annars nu skulle jag skjuta för nu hade det så du skulle kunna skjuta på. Ja. Men det var nog lite farliga. Nu försöker de väl skjuta upp kanonen igen. Jo, de försöker nog. Men de gjorde ett misstag. De fick inte ner eldlöre så långt som de skulle behöva. Ja. Men när jag skulle ta gammal lite så vi hade ju som en spår. Ja. Och de rejde gammal lite så var det automatiskt. Ja. Det var faktiskt spänning så lite annorlunda. Jo. Jo, men ni är stegen kanske, så nu är vi på rätta stället. Jo, vi är på rätta stället, säkert. Tillbaka till mig här var det här gått nu? Ja. Det här är inga fall upp. Jaha. Det är gasmaskin. Det här är den på den. Det finns ju en gas. Ja. Det här är som inte... Det här hittade ni något att ni grävt. Det är vi bara inte, vi ser på den. Och en annan virg och grävt. Kolla, för det närmare lite så får jag. Och en del då det här. Ja. Och så för vi går det här. Och det här. Det är vart svåra men så kommer man till att ja. Ja, ja. Vi bor
Utan vidare. Ja, ja. Och vi hade riktigt... Jag träffade vi båda pjäser, ja. Jaha. Var först vid andra pjäsen. Men då Kronqvist stupade, då hamnade jag till första pjäsen. För pjäschefen var såra. Och så var riktan var pjäschef. Ja. Och då kom jag till som riktan. Det februari så måste vi dra oss tillbaka från elledningen hit, så får vi hit till batteri. En del får till räddningstroppen, men jag får hit och sova innan jag hade brossan igen. Så får jag hit och sova, men det var ju 13 då det blev instängd här i Kors. Vi skulle försöka till fara till pjäsen, inte hört jag till pjäsmannskapet, men jag får nog för om jag skulle kunna hjälpa dem där till 47. Men då vi fick in ner äldre i så mycket så vi flapp och skjutna på tanken utan det pekar för mycket uppåt. Ja. Så det här var ju någonting, så då får vi tillbaka till Korså och så var vi där så ända tills. Och jag såg ut då första tanken kom, så man skulle stäva rätt mot Korså där vi var. Men han vände och fot till Anna Korso. Och det här... Så det var det enda till kväll då det här klockan som var batteriofficer eller det var, då var så sa att nu får han som våga få fara härifrån nu. Och vi eldledningsjacka, radistre och vi fot därifrån. De som inte var följande ute i första korset där de lämnade, men det var ju sju från eldningen som lämnade i olyckskorset. Sju av dem. Som de kallar för Larsmo korso. Ja, det var ju Larsmo öja batteri, så det var ju olyckskorset. Mm. Det här kallas för Maja och det var Lisa. Det är Maja. Och nu skrev de upp oss. Då vi for därifrån. Vi for ju nästan krypan därifrån. Vart och vilket håll for ni härifrån? Det här... Går ni dit? Vi gick lödra. Det var 1085. Förbi första batteriet då. Det är Pedersöre batteriet. Det gick ju mitt emot första batteriet och 10-20 och så vidare till förrättningstroppen där vi råkar schack och det här. Det här löpgraven. Ja, det var väl det här som vi drog oss då. Eller om det gick när vi gjorde det. Och det här. Det måste vara det här. Det svänger ju sen. Just det, Olle. Minst jag kom till förrättningstroppen så sa Rentvis, jag visste att du skulle komma därifrån. No, hur mycket folk blev kvar i olyckskorso? 32 man. Ja, 32 var det tror jag, men så det kom ju från infanteri. Ja, det kom från infanteri. Ja, infanteri, mycket som kom till och så tar de drog sig tillbaka till infanteristre. Så ville det ju vila i villa och så. Och jag for en team före Fende Martinstäng, for vi Sundqvist och Hagnäsare och som var från Ellind, vi for därifrån. Då en tid före, men strax vi kom till Anna Korso så såg vi tansen. Visst vi ordnade då ändå vi fot därifrån. Men vi sa här så mycket från en ledning där jag så de får skåde söjt Korso sin själv.
No. Var det så mycket öppen terräng som är då, som är här nu? Ja, nu var det nog varit. Ja, det hade ju skjutsektorn, skjutsektorn. Ja, det hade nog skjutsektorn som nog var ungefär så. Så att det är han som är varit. No, hur fick det ryssa? Förstörte det korso? Det sprängde. Det samlat i all projektiler som de hittade och så hade de ju egna som de så var egna projektiler. Och nog tror jag om inte ska ha fått till order att de ska vara lugn bara för kompetensförstörare. Minns jag bra, var sista orden som de fick för en förbindelsen vart brott i. Över Ragnar som ju var med sista som kom därifrån och han sa i samma år, jag minns inte i år det här. Det kom en order, det var med sista orden de fick i. Att de ska ta långt bara för tanksförstörare kommer nog. Och förstör tanksavlaget. Men skulle jag ta dina pansarvapen? Det hade ju nog kanske sina kasapanus som där, men hur skulle jag lukta dit så kallt så det frös ju säkert. Därför det var 35-40 grader. Vad hade ni för vapen mot det här? Vi hade bara gevärna, italiensk Terni-gevär. Terni-gevär, och jag hade en handgranat som jag hade i fickor, men det var nog allt vad jag hade vett. Kanske vi hade nog 20-30, men då vi... Vi måste dra oss tillbaka med torrt från Ellinnes och en del for hit i batteri och en del for länge från. Men jag tänkte som jag sa till brorsan så får jag hit och sova med här. För vi hade ju, för hoppas ju att vi skulle få damm efter få fara tillbaka till Ellinnes. Men... Vi ska stick så blommor och syns så. Lindholm var från Bosund. Det här Nordqvist, det var vi första år från en linje. Och då vi kom till Korsu, där de lämnade, så sa han åt att Nordqvist kom hit och så sa jag fortsätter till annan Korsu där brorsan jag sa. Det var ju min räddning. Men det som stupat för en jul, jag vet, jag kom i granaten i tallen. Det var Kronqvist. Det var vid första pjäsen. Det var vid Olofas pjäsen. Var det fjärde pjäsen? Nej, det var vid Olofas pjäsen. Det var vid det här. Svenfors, Ingmars var pjäskiften. Men det var det skulle få lämna pjäsen, det skulle vara i pjäsen, bara vänta att det kommer att skjuta ordet. Men då kommer nog sa ni, de får bli bara in i korsen och springa till pjäsen. Jo. Bara när det hände. Jo, jag minns vi hade en telefonförbindelse hit, så jag var hit på fel patrull från L-ledningen. Det var 17 då Kronqvist strypa, 18 var vi hit på, vi hade en förbindelse hit. Det var nog under så hård eld och så vi kunde inte vara därifrån för en kväll. Och liten sa ju riktar och han sa ja, det här är galet när länge sa. Och då han bara gett satt och styr på. Men tänk nu, vad jävligt, ja. Som vi lagat åt dem. Ja, han har lagat där ute. Tankshinder. Miljonfortet. Det var ju inte från luften, när vi hade som en separator som vi måste dra. Luften var tråkig. Men det var ju sista tid, så har vi ju sonderskott som inte funktionerade annars. Och vi ville ju vi vandra sista dagen jag var där. Jag var där sista dagen. Men vi måste överlämna, så var jag som... Men min lag, han har enbart lagt salus med salen. Granater är vi hela tiden i? Hela tiden, både från flyg och
allt. Jag sa det här var ju en och en halv meters vägga. Det var som du ska bli en båt. Nej för? Ja, jag gungade så bara vid. Var du det här för? Ja. Ja, det är det. Ger ni mig ju på månadsord? Ja, det är nog kan du ha det. Det är nog fråga varifrån det var den. Men nu har jag kommit ihåg. Ja, jag har kommit ihåg. Berätta om lite vart vi tänker fara. Det kallas för Alahovi. Det var någon gång mellan 20 och 30 juni. Vibor föll ju 20 juni och strax därefter så fick jag order utav Tigerstedt-kommendören att jag ska göra en radiogrupp start klar inom några minuter och vi ska följa med det stället som kallas då Alahovi. I Alahovi var ett ställe alltså där Lagosas brigadstab var inkvarterad. Det var en betongkälla som vi ska nu fara upp i se här ikväll. Men dessutom så fanns ju fjärde armékorpschefen Taavetti Laatikainen där och sen var en hög general Heiskanen. Och sen var Össe, han var nog för några armékor och chef på Näsia. Och det här, alla de det, så de var tidvis in i den här cellen och vi kom ju att föra dit några rapporter ibland och man var ju livrädd just med sådana där höga herrar in. Tigerstedt och Sven Boström från Jakobstad, de var där nog kanske in 3-4 dagar och sen fick de andra uppgifter. Jag är inte säker på om Tigerstedt väntar blev eldledningskommandör och kom att följa upp med ett infanteri som och kommandören hette Polon. Och det här, jo, det var ju nog bara på det här sättet att det var ju nog lite ovanligt att han skulle vara tillsammans med ett sånt där sikt höga herrar. Men det var ju så. Och det var ju nog frågan om stridigheter, men inte just på alla HV-områden. Men det var mycket fångar och mycket soldater. Finnar och ryssar och svenskar om varandra. Nu tänker vi fara och se om vi skulle hitta en sten som vi brukar ta skydd när det var luftbombardemang. Förra gången hittade inte vi, men nu är Albeck med och då är Albeck och jag som var där. Nu andra har inte varit där alla under kriget. Nu är vi bort din hojka upp. Ja, väg till alla får vi. Jag tror att det här blir spännande. Det säger jag fråga. Jo, jo. Det är säkert första klass det här. Räcker en timme, frågar du? Om en timme räcker för oss? Jo. Vi alla har vi berättade Heimer Björkbacka och John Albeck om sina upplevelser från platsen. Alla har vi källan. Men då fick vi ju tag i en överste där då som var svepade där och han satt upp för en tall någonstans. Ja.
Kyllä se on sama kellari. Tässä on ollut uunit vissiin, kun tässä on jossakin tuota tuolla, tuolla tai tässä. Joo. Joo, katsokaa, tässä on tuota, niin, ollut nämä aukot ja ilmastointi. Ja tää, vai täälläkö on ollut uuni jossakin täällä, että joo, sisällä. Joo. Ja tuollakin on luukku tuolla noin. Että, joo. Ja tässähän ne neljä kenraaleja istui. Oliko täällä Laakuski? Laakus oli. No niinkö? Joo. No ei niin, että Laakuski on ollut täällä. Sano nyt. Joo. Nyt. Joo. Minä sanon. Vi kom hit igen ungefär 24 juni. Hit i Lagos. Nej, alla har vi fälla. 24 juni var här. Och det här var Lagos, alltså brigadstaden. Och det här... Men det var en underbar källare när... När fyra generaler var inne här. Och om jag säger deras namn så var det Rubin Lagos och var pansargeneral. Och sen var det Taavetti Laatikainen, han borde ha varit fjärde armékorpschefen här på Karneskanäset. Och så var det Heiskanen och då var det Ösch. Och jag tycker att det är väl fyra redo. Jo, det var. Jo, här var ju annars, och sen var vår kommandör för tunga sektionen 17, Albert Tigerstedt. Och hans stridsstafett var Sven Boström från Jakobstad. Jag var här som telegrafist. Jag var radiofältare i Tigens sektion. Och när det blev aktuellt att vi skulle fara hit så tyckte jag att jag ska fara själv med. Och vi var två andra radister, Algot Gustafsson från Jakobstad och Sven Höglund från Jakobstad. Och det här... Det var ju lite unikt det här tillfället, för här var både ryska fångar, här var finnar och här var svenskar och man kunde höra ordergivning på flera språk. Det här, annars kom ju vi till frågan för vilken orsak så mycket generaler har kommit ihop här i denna källare, så fick jag höra utav översteröjtnant Tigerstedt att här kom ju Andersson, Sam Mickelson, general Mannerheim, att ledningen bör vara nära händelsens centrum. Det kom order från general Mannerheim. Och det här, och jag skulle säga i stora hela så lämnar ju fronten här vid Alahov och Ihantala och Portinhojka och Talje. Och det här, jag var här ungefär här två veckor, så man fick ju se riktigt utav i hårda verkligheten vad krig medför. Här var flera anfall igång och flera utav Tigerns pojkar blev ganska hårt sårad, bland annat det här, vad heter det Hansson i Hedsmanby? Ingvald Hansson blev ganska hårt sårad, men det var i Morokalj och en bit härifrån. Det var så centralt här så alla Tigerns älgliner kom den här vägen, för de for ut längre fram, så härifrån fick de den slutliga ordet vart det skulle vara. Jag tror att vår kommandör var någon slags älledningskommandör. Ja, det var strax efter midsommar som vi kom ut med Svante Öhman som älledare och jag var stafett. Ni var i Tigerns då? Tigerns sektion, ja. Jag var annars nog utbildad pjäsman, men då pjäsen gick sönder så blev jag flyttad till stafett åt älledaren. Och vi var här bland annat med Bertil Fagenäs och fungerade som stafett mellan L-ledningen och den här kommandoplatsen här vid Alahov. I ett skede så blev det så att vi under ett anfall så blev vi skilda från vår grupp och sökte oss då hit till kommandoplatsen. Och här träffade vi då på Heimer Björkbacka och med honom så sökte vi oss hit till den här radiogruppen. Och medan vi var här så blev det bombardemang. Så att det var ju flygplan från ena horisonten till den andra. Och vi samlades då i 6-7
personer här vid Heimers grop och sökte oss ner och tog skydd, och Heimer och jag blev överst. Och sen där, när vi flyganfallet var, vi såg precis när flygplanen kom och bomba här, och en del projektiler studsade mot berget och flög över oss, och andra så kom ju förstås här i närheten. Men sen när vi då, när anfallet var över och bombardemangen var över, så och vi var oskadda här i gruppen, så såg vi att det var krevader runt om, och det närmaste var, som vi brukar säga, inom 5 meter, och det var här där jag nu står. Och speciellt med det här var då att en kärva hade gått igenom Heimers apparat, så den blev oduglig, men vi alla var oskadda. Men det var nära på, för att vi tänkte inte rymmas alla personer i den här gruppen. Och det här är en händelse som både Heimer och jag kommer ihåg, att vi kunde inte förstå att vi skulle överleva. Annars, efter det här så sökte vi oss rätt vägen mot vår truppenhet som var i Jostila. Och vi fick då kontakt med några officerare som sa att det var krigande var över då för den gången, och vi sökte oss då till vila till Jost. Men det var dagar då mellan 26 och 29 juni som vi inte glömmer. Fortin Hoika monument. Vid hotellet vid Viborg uppträdde tolken Terho Uitti med sång. Som ett tack till våra krigsveteraner för att vi nu kan leva ett fritt Finland vill vi, den yngre generationen, visa vår tacksamhet med sången Miljoner rosor. Oh,
också Larsmo hembygdsförening för att vi har fått använda fotografier ur boken Larsmo öjabatteriet under vinterkriget 1939-40 vid sommar.